Så där, då ska vi se. Vad är det som händer? Vilken produkt får man vid kraftig men inte fullständig oxidation av propanol? Och här kan man gå in i en liten fälla, för det finns ju två olika typer av propanoler, alltså av den här alkoholen. Och om jag ritar upp propan så ser den ut så här. Jag skriver inte ut alla väten här. Men den här då hydroxylgruppen kan antingen hamna här på det första kolet eller på det här mittenkolet. Så antingen har jag en primär eller en sekundär alkohol. Så om jag har ett propanol så har jag alkoholen där. H. Eller alkoholen har jag inte, det är lite slarvigt sagt av mig. Jag har den här hydroxylgruppen här då. Och om jag oxiderar den här så kommer jag först att bilda en aldehyd som heter propanal. Och sen när jag fortsätter att oxidera, oxideringen var kraftig, så kommer jag att få en karboxylsyra. Så kraftig oxidation av en primär alkohol ger en karboxylsyra. Och karboxylsyran kommer att se ut på det här sättet. Dubbelbundet syre, syre, väte, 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 väte. Och det här blir ju då propansyra. Som bildas här. Så vid kraftig oxidation av en primär alkohol så bildas propansyra. Om jag däremot gör en kraftig oxidation av en sekundär alkohol, alltså om jag har två propanol. När jag har OH där. Vad är det som händer då? Jo, då får jag en keton här. Oxidation ger en keton. Och vilken keton får jag då? Jo, ketonen ser ut så här. Antalet kol ändras ju inte. Väte, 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 väte. Och nu har jag skrivit väte för mycket. Det där vätet kan naturligtvis inte finnas där eftersom jag har ett dubbelbundet syre som sitter till kolet här. Så kolet här kan inte ha fem stycken bindningar. Så vad heter den här då? Jo, den här heter metan, etan, propan. Den här heter propanon. Sådär.